Ui hesson døvon gongur løykeren Lykkenborg ui listastovene ui med vei. Det løykbalkeren det færeske kompani som setter løyken opp. Løykeren fiktivor, men han bygdur av søvna om løyver til Paul Johannes Poulsen et eknevndur Lykken. Om jeg skal si et senter om han til løyker som kanskje ikke fyrir at hitje etter løyken og ikke har seg han, så kan man si at han var føtter i 1925 og vaks opp under trongen kåren i midvei som 13. baden til foreldren. Paul Johannes var ikke holdt som hine, og tog var han, og en så rettelig nekver føringer i hessen togjørskøye, og jeg ikke finner rett å hjelpe noe i følgen, sender nyer av Rødby Gård, og en av mange stående under danske anvøkere verdene. Her var han i flere år og slapp høymater at han hadde sett noe hømsbærdeia, da syster hans Rikka kom etter henne. Høymater kom en før han under å skape sin egne høym og trønne kjøp hapasønnen og heie henne i Vimivveien. Ur endur nuttun timbre, tekplaton og øron og han fann et lafekt, bygde han, tjøknun 23 år, bygningen Lykkenborg. En av Vittlenborg vi høyle 108 rumon, her han held til om degene og kunde vera og i sunne egnu ver. Lykken livre med veie her han sambarst med vingon fekk fri og ble gautigen, til en faktan dag i februar 1971 ta han kvarvor. Folk færre ut av løyta, men ikke for en flere måneder skjøttene, vil han få noen deier og gjøre noen heia perste. Og nekka at han har ta, brann Lykkenborg og med veie i grunn av Øvvysen Avon. Til Boedam som har skrivet løykrytet og høver løykskjøttene, og han røysen løykere. Men høvesløykloten spiller Kristina Sørensen, til hun løykjen hever Daniel Nestad bør skrive. Palmyndene hever samme blakk evna til, Boner stender Kristin Beck 4, koreografiene hever Boer Roach Gjørst, Jose stender Sonny Johansen 4, og framløyere Ord. Veine Johansen styrde Josen etter kveld i evert til synningene. Og Susanna Torgar og Katrin Johansen nest hit hava øsne veru i listastovene i Møvvøye og færa nu å ommelde hentan Løygen Lykkenborg. Velkomne. Takk. Skal man minnes litt hentra mikrofonene, så leis. Takk for det. Ja, den listastovan til er en gammel samkommehus, og her er ikke plass for så øyne jeg kan avskåre dem, men Løygrun, han fytler nekv, og hever nekv evne, kan man sige. Men jeg halte at vi begynner anfalt. Jeg kan også mer spørre deg om du skulle si sitte året disse opplevelser i øyne setning, hva ville de så si om Løygrun, sånn at vi kan begynne her? Ja, så vil jeg si et fullfodja listavisk. Ja, det er jo lovende, flott år. Ja, altså jeg har hatt å si det en år, og det er et år som jeg skjølte en brud, men jeg helt at jeg liker å være sublimer. Ja, det har vært anfalt sagt, men så vil jeg, for det synes jeg blir inn i søvgångene, eller i løgjen, til at om tillykker som skulle iverskiva, takk at ser man om disse opplevelsene. Hva kunne de så si om løgjen, eller hvordan ville de løse han? Ja, jeg må si først at jeg var sin til Storen da jeg kjørte Vestor etter kveld. Nå har vi, jeg vært nekve Moe som baten mamma min er Moe, og jeg minnest Lykken. Jeg minnest at han var Ørvese, og jeg minnest også Lykkenborg, og vi finner å vite fra bøtten og nett. Her måtte man ikke fære inn til så kom man omkatt ut at det var viltig som at det var en labyrint. Og så også jeg, da kom man noen havna folk og skulle fortelle søvende om en person ui Moe, og vi er støtte Moe, og en er nek folk som minnes den, og familien som lever en. Så jeg også er god så fære til at vi er fære til at fære til rikka, fære til bare til. Men fra første løtt om jeg sier at jeg kjent meg på å trykke til at jeg alltid at bøyna min følte man hette av verden og en virelig søva. Og det var som en oppleving at han har, og at han er med. Ja, ja og Katrin, hvordan vil du utkjøpe Lysa? Tynne oppleving med Lysa Løgjen? Altså, jeg ble rettelig glad av å være til denne Løgjen. Altså, jeg har alltid er en løte søen i å være til noe som var så du brukte årene i heilstøpte til Espur og samtidig. Altså, og sitte og hittir onkron som bara åsar av
skapanar hoved, skapanar glede, og man følte at alt hadde orst ui, altså egna kreativitet, og opplutte faktisk ølja gavemilt, altså, så måtte jeg gå i okkon. Ja. Ja. Bør oss han, akkurat der som du sier, det noen lista folk som alle har sånne dikter og sånne styrster, og det så tydelig at dette er en prosess her, det er alle stoppen fram et ui, skapande tillgångarna och att ha sett sutt mest ju och man föler att det är vad ska man säga att ett öla ett tätt samstarv. Yeah. Snacka ofta om att det är Schönlöger är ju han Lisa Grön som samordnar alla Lisa Grönnära och ta fink vi ett tydligt om här och nämligen om det som du säger att det är här var alla om på er på en ja på naturliga mat och så och äckligt anfallt. Ja. Og jeg har alltid som har følt i ødel, tømt i etter prosjekt i Orkheve. Altså, det var et hjertet bad til å kjøtte med ødelene. Det er jo deilt å være i en sånn rum. Vi har alltid det her var jo sånn arbeid, vi la ikke noen i flere år, men til vi er brått av korona og annet, så det virker som de sier som et hjertet bad til å kjøtte med ødelene, eller noe som til å lage noe av ørsk og ui, og jeg har alltid et endamal tjatt i Fyrirsk kompani, det er nemlig å sånne samøyne. Lista grøyner, altså yeah. Palsmøy og Tøndøk og Kjønløk og Anna. Men som jeg sier, så han vet ikke, han er nok så Kjønløk som fytler nok sånn, han hever nekve evner, eller temo, kvært, kan du si det sinter om te, altså hver evner vil jeg til si at han vet ikke, eller hver er, ja, kan man si, søverøynene sier. I halte først og fremst, hvis jeg skal begynne. Ja, begynne. Så halte det en løsning av noen mann som var ørvise. Og samståndes en vøker løsning av noen mann som var ørvise. Mm. Men samståndes en grunnsøv om et menneske som ikke passer noe ut av skipene som samfunnet setter opp. Han som ikke tekner der snøra på en linje nær, men heldur tekner krøller og krokot og striker. Og det er alltid først og fremst at løykeren snur seg om, og høyest til søvann om hentan mannen og hese luttelig bygdene akkurat ta, så alltid at det er en universell søva om akkurat det evne om at hver skal man passe inn, og hver er det rom for i tøymen som ikke tegnet av barnlinjene. Mm. Og hvert, ikke minst, det var det jeg gjør til det gasset det normale samfunnet her alt er, skal være så bønt, og alt skal passe inn i kassa her. For meg var det eisende, samtidig i Øtlund og sånn, men for meg var det eisende, eller rørende dialoger som Suchi ser søvna om, altså henne som vidt jo eisen har hørt ofte før, om man fører en gang ble sendt nye, og mos og være her, og stå en sånn familie, og være kort inn av altskjens sjukra versk, og heim, og lukka som være av og sånt. Jeg vet ikke om jeg ser at det er ordentlig, det er først søvna sett opp hatt. Nei. For det er alltid faktisk ikke. Nei, min sagt. Men det er alltid eisen vær. Ja. Nu du själv just en stort film om eller en längre stort film om Salasjuk och Tät vid ärvärande Katrin, men är detta ävne hälsen passion för jag söv och här vid center folk av land någon är detta lust nog väl eller kan det lösas möjra och kanske nämligen ösen och i slug och form alltså som i löjtje och i tillsälja form någon. Ja, altså det er jeg visst jo ikke lødt jo, men det er kanskje en imensk også, altså tid er jo det jeg kjenner, at tid minnes det sikkert, men jeg er jo ikke voksen, altså jeg kjenner som så unge en annen enn kanskje alle tilkommet som har vært utført snære, så jo, kanskje det har vært det. Hva er det tusen tusenmark tilkommet minnes det kanskje bedre? Jo, det er sånn løkeren er dømme om just det, at det blir vel til å... Hvis man så kan ta oss atter om det som gosset det er gjørst, så første pastor gonger fyrt seg i Moa, ja.
Og så får vi så det pausa og så da kom inn natter så hadde jeg liksom gjort anfall av brøyting av paddelen og nå vi av Rødbygård her som han ble sendt og da. Og til å være øyla elegant og mat til jeg finne gjort til å skifte, ja. Ja, hva kan du si om løykrytet? Det å skrua vel sammen, halda tid, som bror damen ut skriva? Ja, jeg halte til at løykrytet genialt, for å si akkurat som her. Ja, sant. Det så anfallt, men for jeg kommer her til, til hatta, så barberer jeg, og så anfallt av løykrytet, ligger et kjempearbeid. Det har jeg jo sauna inn tilfær om Paul Johannes, om lykken, og granska og kanna hans her lov og alt det som rundan om. Og så å komme frem til at så barbera leikrit her, det så anfalt og stotte setninger, det har alltid jeg viser at jeg har faktisk arbeidet vidt i alle tøyene, altså med at jeg har vært gulven noen, så har jeg helt sikkert funnet det, og hva skal strykes, hva skulle vi kåre hette inn, det tycker vi att det är en längd process och etnast, alltså fullkomlig. Alltså, det kan kunde inte vara över snart. Det var helt fantastiskt. Ja, så samtidigt tror jag att man kunde ju inte göra sådana mer socialrealistiska söv och kanske ett eller annat i tandstol. Men Rika, det är väl att det är så antifall du kanske mörda symboliskt ett liv. Ja, jag heter Rika Öleva. Jag är Espera samtidigt här. Alltså, jag heter att det var så imponerande att jag ser att det är och en 5 minuter eller också så kör en scena som bara handlar om att det är när understrånkren ska upp och teckna en av beina stryk. Mm. Att man klarar att göra en scena så spännande, så intrigande som faktiskt bara handlar om det. Mm. Det är helt varit jävligt imponerande. Ja. Och ta första scenen, ta nästa scenen, tänkte första och det går som öliga och flow. Och, ja. Och jag hade att spära Jose och tonlöggren och sjående paddlaren spelar en stor löjglod. Hvis vi skulle lyckas ha som paddlen först som samma backer och snidgivet. Vi tar sig om en lag om en man som har byggt en av vittlande borg vid 108 rummen. Yeah. Men paddlen är rättliga anfallare. Han är lyckas som en hus eller några stålstänker som skulle kanske umynta en byggning. Mm. Och en halva som hunkar mitt och så satt ni att han har pausen så blir det lörigt lyckas som hunkt fram. Och så är det några smager träplattar av gulven. Yeah. Hur ser Rickard paddlen? Jag har alltid paddlaren. Som i hållten är otroliga, ja, Jocken Huxhavar, och nämligen att det är att paddlaren är vid till att fortälla dessa stora sövna och göra en anfall, akkurat som åren. Ja, och allt var, liksom, det är en som du säger, att det är öliga stora söva, känner du? Och allt det som är rundan om. Men att kaka det här nyår till detta anfall, berg och paddlmynt, i ljøse, og i klæven, og i røslen, og i åren. Det er et brakt. Og det er bra av at det er veldig noen folk som har arbeidet sammen. Og så har vi hørt som tonelagen til Daniel neste bø. Nå har vi bygget Daniel jo arbeidet nok sammen, og jeg fikk liksom, stemningen mindre synd om at det er Batnarøyna, det här sex spurningar med människa. Ja. Det här vi att det är så anfallt. Och det är så lycka till, viskar som det lycka till, men för jag kommer här till lycka i vår största arbete. Och så ösen till att Daniel bevost har brukt sådana gammal ting. Han har ändrat något rester från försäljande bytjeplats i akkurat som lyckan gör det, tar han byggt det som lyckan bara som allt var ur. Restorna. Mm. Och sen här. Ja. Hon går där samman. Men damat här är inte anfall. Man kan ju sagt som så att det snurr om att det ser starka är kanske att han byggde i 108 rummen i en av Vittlenborg uppe i Hejan och den byggningen är ölja hotäckande och vill sagt verkor men onkel kanske ganska stigelig vet ju kan man men är han och Luite i fokus tar i paddeln är så anfallt vill jag sagt nej då till Katrin allt är väl question chunk alltså jag upplevde det eller något som är projekt är visst man och va och jag har alltid är inte pura bänt man akkurat att det är något så störsligt
alltså hälsan har runt här med dig och inte byggt en mer discount version eller vad man har kunnat runt. Så alltid det pura på inte man för ett minimalistisk mer som boskon. Mm. Mal alltså nu på allmänna. Ja. Det har alltid faktiskt är elegant och rätt. Jag har alltid rätt också. Och jag blir alltså så jävligt glad att det är en funktionell pallmynd. Alltså jag ser vet du vars man har en pallmynd men man brukar den nästan till allt möjligt. Alltså klintrar en och så knappt och umyndar det ena ett vindöja eller och så pussar man vindöjer och alltså det blir jag så jag glad för. Det är lukar som allt som är där blir brukt och har en payoff. Här är inte onödvändigt och allt lukar som spelar upp på sig änden. Men så är det kurser skärpar man myndor i hötten och kör avskåar någon åttan rekvisiter eller kan så säga näka om kurser till arbetet och kanske kännagarna och just nu vi tog att jag tror att vi är kämmer borster ur att det här arbetet en skyldig så lätt bort. Nej, till det här tar man inte hevs några rekvisiter men allika väl mäknar att jag fortäller söna. Ja, och skapa något så rejande mynter till dömes men det är sån ischbär paddeln till sån jobbe och annat. Ja, nämligen. Här man nästan center in till dömes så en ferret tack vid oss nytt eller blir för elektroshock och annat. Alltså det som ju är som formeln till är att Kristina Sörensen är fortäljare och samstundet spelar hon vid att göra pinka lilla brödingar i kroppen och matan hon är över på. Mm. Så spelar hon ju en löt och en annan person. Hon gör det ens nu sen. Alltså jag blir pura på hur man klarar det. Det är en flott teknik. Det är fullständigt utkast här. Samstundet som hon är fortäljare eller lukar som... Pura paff. Största arbet. Ja, brunt honom. Men jag har alltid det som är skiljer spurnis att det är, alltså det var ju några rekvisiter som lukar som var mima i det. Och det är helt det är nu är öliga imponerande. Jag köpte i allt fullständigt att hon lukar som lutar sig så när jag och lukar som hon sa det och att du ser mig så alltid bara. Jag köpte det fullständigt. Jag är allt lukar som rummen, alltså man färdas ju faktiskt något snäck i muskrum. Men alltså, och ut för Lonta och i bygdene, och i fjöllene, och i en skolastave. Och det var bara så rädliga. Alltså, det var ju bara inte här. Det var så det. Får jag bara inte här, vittar man. Ja. Jag har alltid ösning att jag vill säga att Bo Roach har ju varit jobbarlöksstör för Bo och Dam. Och alltid han är dansare, och Kristina är ju ösning utbyggd med dansare. Mm. Så blev alla rörslorna så samförande alltså samstarv med Tate Shui. Mm. Tycker vi har varit alltså jag har varit öliga tatt tror jag att det blev så öliga äkta alltså är inte som är ivespalt eller underspalt det är öliga naturligt att det kommer här till att det är fått så naturligt. Alla rörslor, alla flytningar, allt är koreografera, alltså ta det komma in, ta det färre ut, allt är koreografera, men på en måte så ska vi uppleva det som bara pura naturligt. Yeah. Det är verkligen. Kan man nästan kalla löjtjen fyra en dans? Ja, eller så också är det faktiskt. Ja, det är ett uttryck fysiskt. Ja, jag vet inte. Men i personen, tror jag tonläggen är här så jävla berant lagt ut. Så var det inte hur också heter här är akkurat som en en danser för en parsta. Jo, helt säkert. Jag blev också imponerad över att Kristina, hon skriver i dessa krullorna och talvorna. Alltså, här var ju nästan en danser. Hon är otroliga flott. Ja, och här var det också när jag styrt tydligt kom fram att hon dör att göra rörslar och göra där och infaltar och göra där innvikla här. Ja, akkurat. Och öliga precis här. Och öliga precis, ja. Ja. Men man kan säga, som vi tar om, så är detta ju en fiktiv söva och Bo Dam, hur det som är här nån, och grått från Arnlöken för att gänka om hur sen det görs det största kanningar är på ju och tosar vi näckver, särskilt mövingar. Men det här väl ju sövna är då, som sänder imiskar om Paul Johannes Paulsen. Mm. Så han har så valt det här ut som han har velat lagt det då. Yeah. Men kvärt ska man täcka något ärtligt ta i man ger en lojk om en väljande person?
Ja, jeg tykker det at jeg sier han som bønner veien, Arne Løykeren blir det, jeg heter Okkara. Ja. Heter Okkara søv om han, og han sier faktisk, nå flyter vi til åkken overlagene i mytene, sier han. Ja. Så til det som, til avtalen gjør han bønner vi åkken som avskårer, vi vet at det ikke, heter Torra, søva om hendene personen. Ja, heller tror jeg som det kom nå vel frem, Katrin, at det en fiktiv søv som bygd av veldig hendene. Ja. Ja. Jeg har alltid eisen at det er veldig viktig, at man vil reagere enn en fiktiva søv, ja, altså man fer jo ikke ut å gjøre en dokumentar, man er lykke av å heve til at det vil til at hekka seg henne. Ja, annars så har alltid man skal det være. Sjå om det gjør det ved virring, men eisen lykke som høver. Det verste er det ringt at vite när man för i rum och när man helst innanför. Men, men halt att det nacka mangla i ullusingen, alltså jag halt att det kommer också väl fram att bei Ritsjören och Leukern har en sådan sympati, kanske en alsk till Paul Johannes, alltså och kanske att det säljer vid Luisa, det är som du nämnde Susanna, ett listafolk som inte finner rätt att hjälpa kanske och hur liv under trublen omstövån. Var det något som tid manglar i hese Luisingene eller... Nei, jeg halte ikke at jeg mangler noe som helst, slett ikke. Og jeg halte nemlig at, nå spurte du Jan om paddelen var så anfaldig, men til at det så enda vi at vise dere en video, her vi sødde gosse borgen være bygd opp, og boet stendt her og sier... Framløver. Ja, faktisk en framløver. Og så ser man bare det vi ekvislige hendinger som hendene ut i hjemme, jeg minns ikke akkurat hvert, men... Ja. Gant i beskåten, hva er det nå? At alle med sånne kjente søvlige hendinger. Alt det krutjene nærmest som har vært, ja. Nemlig, ja. Men som alt det hender ut i verden som strykner i bøyner, så bytter hesen personeren. Han bytter opp, han bytter en heim. Altså, akkurat som ta blei alt for meg, ta fikk denne sånne universelle tutning, ja. At hendene søvn kan fortelles nesten hver som helst. En universell søvn på en hånd? Søvn om mennesker som ikke passer inn i systemer. Ja, ja. Og hvor er det som gjør systemen, og hva er det? Ja, så jeg skal si akkurat som jeg visste jo ikke om da mannen Arne for Hitcha. Jeg visste faktisk helt snakket om Løkkenborg, og det var ikke en forring. Altså, man får fortalt søvnene, og... Mm. Ja. Jeg har alltid kjørt mer ut av en større AHA-4, mannen og fire listaversjonen, eller til Borgen, Vittlund Borgen, han bygde jo, og kanskje også en fire, mer sosialrealistisk, altså fire togene og omstøvner som var her. Jeg har sett flere spørninger i gang til tikkere, hørte hun. Ja, jeg har også hørt om jeg har akkurat togene, men også om jeg togene der, hver er det som gjør krullene og tar ikke på en strykene? Altså, er det det som ble fylt ved medisin og få diagnoser og immunskonsulæ? Altså, man kan si at det er det vi husker til, så at i halvtid at den søvann høres som det er personlig, så får man så øyelig nekv mer på sjuren. Ja, perfekt. Ja, nekv hukse om. Det kan være helt irrelevant i det og fire samtøyene i det og omstøvende som er fire kanskje. Ja, ja, alltså det är ju en grunden är detta ju en server om folk som inte passar in där och det är ju att öll folk i minne eller större mån kan känna sig att tror jag. Alltså bara att det är så själv och nej. Jag också vill lycka nämna vid Sean Leutgen, Kristina Sörensen som hör hövslöjklåten. Hur rikar henne att spela? Ja, då du spyrste en sjånläggare om detta, så är mitt svär alltid att en sjånläggare spelar alltid såväl som läggstjören har mäknat arbetar vid sjånläggaren. Och detta är ett tydligt urslut av en samstare som har hjälpt Kristina det bästa mäknat jag säger att henne är allra bästa avrik. Vad är det som är så gott? Det som är så gott det är faktiskt samma som säger Janne till den här som Katrin också nämner 100% till stegar och utan höga stark halda vid stort arbete ligger att han för att fortälja sig sövna om den personen och kan ta ett döme alltså om
det anfallet som det har valgt, ta i hun systeren fer til Danmark etter honom, og skal fortelle honom at dette kjipet med henne er ikke en bort. Utan de store årene, så forteller hun det, og det eneste nesten som hun sier, er at hun nevner alle mennene som får å ta. Og det var bare utrolig flott at hun sitter her, Kristina, som sjønlagare, og gjør ikke en bare nevne sin døvnene, og hun gjør så stunder, lukket som at det var plass. Det var en genial løsning til det her du funnet. Ja. Ja, og hun var nok så rørt, og så var det til synningene her, vi bare var det Susanne, så hun grät faktiskt att låta det gå så var det men alltså som professionell sjönager så helt runt i att alltså till och med när ett chef är vitt och ju ser att det att men att vit ju själv nog kunde gråta och hon bara liksom blev omynten på så stor sorts ja och Lekren han är ju ut för timmar alltså jag husar ju att man har kraft öjliga orsko eller kan se till att hon henne är precision. Ja, alltså jag klarar inte att utskåra det som hon är mäknad just. Alltså jag ska se akkurat som är. Alltså här, hon har givet så röden jag har liksom ötlom från hon. Eller liksom bara skulle ha multitaska mot att skulle spela sånlägg. Och att skulle dansa och koreograferas och tajmas till tonlägen. Och liksom vara inne i ötlom tog som tvärst. Alltså här, man älskar väl stigar. Och, alltså jag... Och så gör hon det på en så elegant mat och kan nämligen se ut som att hatta var ett problem. Alltså, och ska spela i fyra sig själv. Alltså, för inte respons från en likare väldigt ofta. För bara respons från sig själv. Till hon ska liksom spela två likelotter sen. Alltså, ordentligt imponera. Det här var nog sagt, det är inte om prestationen att jag boar där man skriver handrit och lögsgötna, men det kan nästan väl ut stå hos lögglotten kan man säga som man hever. Ja, och efter det här, alltså är det ju torra samstar som är det här geniala och det här att bo råd och nu är vi. Alltså, det är att det blir den hållningen som bara fungerar så omättaliga väl. Alltså, ja. Och om vi får att göra stötter till det här, kom ihåg som att det kunde rejta just. Så man lyckas nämna Jose. För en tydning har vi till det här, Katrin. Stora tydning, särskilt nedläggning. Och kreativt arbete, vet du. Alltså, man vill arbeta bär ju silhuett och Jose-box och lommalikter. Alltså, bara sådana helt enkelt där Jose-kälter och så liksom brejar Jose och... Jo, alltså det är så dejligt att sucha. Jag vet inte om du får mig en sån lightship kan man följa det. Här kommer jag svälka upp, in och så är det liksom bara smäcka upp och så är det färna steg. Men här är det som också som faktiskt häver. Det är som färna in och lisa likskritte och vilja bidriga och liksom. Och lögarna är ju nästan själver jordsfölk och isna. Ja, isna det här. Ja, efter det här. Samstarv. Fyr på att det är det som ska till. Ja, och om det så skulle fettla dom eller man kan säga att det är stjötner och till två av sex stjötner. Hur snäckar vill jag att det så djöva är som like någon Lyckenborg? Det kan gott knyta några år av om det vill jag just nu. Ja, till och värsta, jag satt ihop det från honom och jag visste att jag skulle omöjla. Jag fick veta på ett år, jag får det inte. Och jag också säger, jag kan inte göra sex stjötner, det här må vara ett eller annat. Men det var bara som var med när jag hukte det sådana. Jag undrar mig simpelthen inte för att lukka som visarna småbagateller och pilka ett eller annat. Det är att, så jag har alltid för att säga sex eller sex stjötner. Jag har väl likrytt lite grann det här bara från filmen. Inte likrytt, men liksom, likskranna. Hukte ut morgon här, 8, 2, 4, 5, 6, 9 folk som är mynta. Och kan ni slippa göra 9 stjötner? Okej. Men att du får 6 stjötner. Det ser jag vid. Wow, men det här man ser så är det flott ärig. 6 stjötner gör dit. Boar, Lundsson, Lyckenborg. Tusen tack för det, Susanna Torkar och Katrin Johansson.